Vår möjlighet här, det som vi ser i framtiden, det är att oavsett vilken typ av fordon som du, som du kör, som är elektrifierat, ska du kunna använda samma tjänst för att ladda den. Välkommen tillbaka till podden som heter Heja Framtiden med mig, Christian von Essen. Jag sitter idag på Redgert Combs nya krispiga kontor på Vasagatan 50. Hjärtligt fint i ett nytt poddrum tillsammans med David Fauné. Välkommen till podden. Tack så hemskt mycket. Grundare och vd för något som heter North eller Northe, eller Northy. Vad säger man? Jag säger North. Jag skulle du fråga min medgrundare skulle han säga Norte. Norte? Ja. Så som våra finska kollegor också brukar säga. Ja, just det, för att stavas alltså N-O-R-T-H-E. Korrekt. Berätta, vad är det ni vill göra och gör? Vi är ett relativt nystartat företag som har som stor ambition att förenkla för de flesta elbilsförare när det kommer till hur man laddar och betalar för sin laddning. Både i det publika nätet men också i det som är som vi kallar semipublikt, alltså hemmet, arbetsplatsen eller på en ICA till exempel. Så vi jobbar väldigt mycket mot företagskunder framför allt som lider av Stor problematik när det kommer till omställningen till eldrift. Hur ska man ladda? Hur ska man betala? Det finns väldigt många olika lösningar. Så att vi har ett system som vi har byggt för att koppla ihop egentligen laddboxen med elbilisten. Kan du beskriva lite av hur problemet ser ut idag? För mm. att det här marknaden känns väldigt förvirrad just nu. Precis som du säger, så, så det är ju en väldigt ny del av ja, elbilismen, energisektorn och så vidare. Kanske den största förändringen som, har, eh, som fordonsbranschen har genomgått sen vi gick från häst och vagn till bil. Eh, och den största problematiken idag när det kommer till eh, hur man laddar sitt fordon eller hur man egentligen ska ut och köra, för det, är det man ska göra, det är ju att infrastrukturen inte alltid är tillräckligt bra. Eh, annat problem är hur man ska betala för sin, sin elbilsladdning. Man har hört mycket kring eh, laddångest, laddkrångel, eh, väldigt många olika applikationer eller taggar, eller man ska registrera sig och betala in en summa för att få tillgång till ett konto. Väldigt många olika priser, så att det är en otrolig fragmentering när det kommer till ja, men hur ser det här ut. Man är van vid att man bara har sitt kort åker till en eh, Circle K eller ok eller någon annan mm. och så betalar man för sin bensin. Men här så funkar det inte riktigt på samma sätt. Eh, och det är därifrån vår liksom, problemställning från början kom. Att vi ville förenkla när det kom till att hitta laddningen. Var kan man hitta den på en och samma karta? oberoende av vilka som äger laddstolparna, men sen också ha ett verktyg för att kunna betala på flera olika platser, så att minimera antalet touchpoints. som vi kallar Det då. Så det är ju grundproblematiken för mig som elbilförare. När det sen kommer till om jag har kanske fler än en bil i mitt företag. Jag är en ja, fordonsflotta på kanske 50 fordon. Jag är van vid att ha ett drivmedelskort från OK, får en faktura centralt på all bensin som tankas. Nu helt plötsligt så har jag ju väldigt många olika alternativ när det kommer till laddning. Då kan jag ju inte sitta med 50 olika eller 20 olika eller 10 olika lösningar, som sen ska administreras hos mig internt. Så att vårt system förenklar hela den processen, så att man kan ha en koppling och sen så kan man ladda på flera olika platser, istället för att bara vara knuten till en. Och på så sätt ha en mycket, mycket större bredd och en flexibilitet för att välja vart man vill, vad som faktiskt passar bäst för just den dagen. Just det, men ni måste sluta avtal med respektive Uh, infrastrukturtillhandahållare så att säga? Ja, alltså det finns lite olika sätt idag att koppla upp på, så att både genom att man sluter avtal med de som äger infrastrukturen, det finns också europeiska avtal uh, som ofta kallas för e nätverk som man kan vara en del av. Då sätter man ett avtal och så har man tillgång till ett hundratal eller tusental olika typer utav infrastruktursägare och laddpunkter. Sen kan man ju också göra en direkt uppkoppling mot själva laddboxen i sig. Det är ju något som är väldigt viktigt när det kommer till att också kunna koppla på kontorsladdningen. Säg att ditt företag köper 15 stycken laddboxar ifrån en eh, laddboxåterförsäljare, men vill att de också ska loggas i ditt system när du sen ska liksom, betala för din laddning. Eh, så att vårt system är kompatibelt med alla de olika lösningar som finns idag, för att kunna erbjuda en så bred lösning som möjligt. Så, att, så som vi ser på förändringen i den här branschen är att idag så hjälper vi till med att tillhandahålla uppkopplingen mot väldigt, väldigt många olika laddoperatörer på sikt så ser vi snarare att de stora fordonsflottorna kommer att ha ganska stor makt över vilka de vill vara uppkopplade mot. Och då kan man använda vårt system som ett verktyg för de här aktörerna, så att de sen då i sin tur kan be en energi, ett energibolag eller en laddoperatör i något land att säga, Hej, här är vi. Vi har 1500 bilar. Vi kommer att ladda för så här mycket. Kan vi få tillgång till ert nätverk? Och här är våra nyckel. Här är vårt system som vi använder oss av för att administrera vår kostnad och laddning och energi. Och, och ni har ju inlett ett samarbetsavtal med BMW. Mm. Hur, hur ser det ut? Vad är det ni ska göra? Nej men Det här är ju framtiden, va? <laughs> uh, idag pratar vi om uh, laddkort, vi pratar om laddtaggar, vi pratar om appar. Uh, det här flyttar ju in i bilen. Det är något som kallas för plug and charge eller ISO 15118. Uh, plug and charge låter sexigare. Uh. Ja, visst gör det Ja, precis. Uh, och det här är ju något som... Om man tänker på en, en, en Tesla-ägare så är inte det konstigt, något konstigt med det. Man åker med sin bil, man pluggar in den i Tesla-laddaren och sen så identifierar den sig självt och så debiteras du med det kortet som ligger kopplat till bilen. De andra fordonstillverkarna ligger lite efter och där är det också väldigt många olika kockar som är inblandade för att det här ska fungera. Mm. Så vårt samarbete med BMW det är att de nu också ta det steget, att vara kompatibla med den här lösningen. Och då är vi en av de aktörerna som de har valt för att vara, ja, ha egentligen den här möjligheten att koppla upp det från början. Det innebär då att om vi har en kund som köper då en ny BMW så kommer de ha möjlighet att använda sin bil som en av nycklarna. Och då har du alternativet att använda bilen Ja, din Apple Watch eller klocka, smartklocka, din telefon eller ditt kort. Eh, och då är förhoppningsvis också laddarna kompatibla med det. det. Det behövs inte bara att bilen funkar, utan också att den stationen som man ska koppla in är också kompatibel för den nya tekniken. Mm. Men det är det som är framtiden. Man skippar appar och eh, telefoner och sånt. Och bara pluggar in bilen. Det här avsnittet är sponsrat av Futurize, eller Futuris. Man får säga det som man vill. Det är i alla fall en annorlunda typ av konsultbyrå. De har hela 800 experter från 60 nationaliteter och 8 kontor runt om i Europa. De hjälper bolag i alla storlekar och branscher att accelerera sin digitala transformation och den hållbara omställningen. Man jobbar med allt från strategi och service design till mjukvaruutveckling och implementering. Styrkan är just att kunna plocka ihop tvärfunktionella team från hela nätverket skräddarsytt för kundens specifika behov. Syftet är ändå att bygga upp kundens egen organisation inifrån. För att verkligen göra skillnad och skapa en mer hållbar väg framåt. Så att vi inte sitter i händerna på konsulternas vilja att uppdatera och underhålla systemen. Man jobbar också teknikagnostiskt så att det kan vara värdefullt att få deras input på vilka system man bör uppdatera eller slopa eller införskaffa för att jobba så smidigt som möjligt. Mobilitet, industri, elektrifiering, hållbarhet. Viktiga fokusområden. Om du vill veta mer om hur Futurewise jobbar kan du lyssna på min intervju med affärschef Andreas Lindqvist i här Framtiden avsnitt 393. Han finns här i Stockholm och du kan bara ta kontakt med honom på LinkedIn och hälsa från mig. Annars är det bara att besöka Futurize.com för att läsa mer. Tack snälla Futurize för att ni gör det möjligt för hela framtiden, att växa och frodas. Hur ser ni på er utbredning? Är ni liksom Sverige i Norden nu eller ser ni på hela Europa? Ja, det har ju gått väldigt, väldigt fort. Eh, och vi har ju, eh, började ju egentligen i Danmark under förra sommaren, så det var vår första marknad som vi gick in i. Anledningen till det var att vi såg en väldigt stark tillväxt på den marknaden. Eh, vi såg också att det fanns en eh, vilja bland infrastruktursägare, att eh, vara liksom öppna och tillgängliga för olika typer av lösningar. Eh, för oss, liksom, minimera fragmenteringen. Så Danmark var den första marknaden vi gick in i, och sen så är vi nu eh, även live i eh, Sverige, i Norge och i Finland. Eh, och Då menar vi på att då, är vi, då bearbetar vi den marknaden. Sen så finns vår konsumentapp, eller vår förarapp, som är en av våra tjänster, tillgänglig i de flesta europeiska länder. Så är du i Spanien kan du ladda med vår app också. Är du i Tyskland kan du göra det också. Okej, okay, så att mm. jag kan planera en roadtrip från Sverige? Med er karta så att säga? Ja, precis. Så i, I appen då har vi ju en funktion som kallas för ruttplanering, ruttnavigation. Och Då kan du skriva in vilken bil du har eh, och vart du ska åka och så hjälper den dig på vägen och säger stanna här, ladda där, stanna så här länge, eh, kör vidare. Eh, och den gäller då i de flesta europeiska länder. Okej, okay, så då kan, det, då kan det vara en liten avstickaren omväg, men där har du bättre laddare och där kan du äta lunch och så vidare. Så... Precis. Shining. Och där finns det ju ganska mycket som man kan jobba med på sikt också. Det är ju någonting som vi har, vi har en ganska tydlig roadmap på vad vi vill integrera, vad vi vill erbjuda våra, våra elbilister egentligen då. Eh, med olika typer av valmöjligheter, eh, smarta funktioner som också läser av vart finns det tillgängliga laddare någonstans. Är det längre kö här? Vad säger våran data? Brukar det vara så att mellan klockan 12 och klockan 1 här i Düsseldorf så är de alltid upptagna? Ja, men åk hit istället. Och att den då är dynamisk och kan hjälpa dig på vägen. Beroende på hur många som också rör sig i samma område. Då. Det finns ju en, en tydlig hönan och ägget situation här. Morten Andersson, komikern, gjorde en rolig liten sketch här på Instagram häromdagen leda ladd. Ja, precis. En massa stirriga män som springer runt och letar ladd. Um, <går> varför går det inte fortare? När man säger att hela samhället ska elektrifieras. Så försöker man elektrifiera genom att skaffa en elbil. Och så mm. blir man frustrerad och arg. Oh, nej, jag, jag delar den frustrationen eh, själv. Jag vet att, eh, jag har fler, flertalet vänner som har skaffat elbil. Och sen så bara, nej men det här går ju inte. Nej. Eller att man får skaffa en till istället. Ja, ja, så har man, har man en som alltså man åker till fjällen med och en som man kör på daglig basis med. Mm. Nej, men jag tror att det, det finns en, en tydlig anledning till det här. Och, och det är olika i olika länder. Kollar man på Köpenhamn som stad så har de tagit ett otroligt språng i att verkligen erbjuda laddning på extremt många platser. Mm. I, Stockholm som stad, så, så eh, stadens roll i, i den här fasen är att man möjliggör för vilken aktör som helst egentligen att ansöka om att få bygga infrastruktur. Det kan innebära att det kommer en tysk liten spelare och vill sätta upp fem laddstolpar på Vallhalla vägen Det kan också innebära att Vattenfall eller Incharge, som deras laddbolag heter, vill göra samma sak. och Det är egentligen först i kvarn som gäller, och den som uppfyller de kraven får göra det. Sen så finns det ju ett stort problem när det kommer till då beslutsprocessen, handläggningstider. Sen har vi ett annat issue, som egentligen energin till platsen. Alltså vi har ju elbrist som, som de allra flesta känner till med dagens elpriser. Vi får inte tillräckligt med kapacitet i nätet, eh, vilket gör att infrastrukturen inte heller byggs upp på samma, i samma hast som den skulle behövas. Däremot så kan vi jämföra med Norge. Norge har ju en otroligt stor, större andel elfordon än vad Sverige har, men man har också väldigt många fler bilar per laddpunkt än vad Sverige har. Så vi ligger ganska bra till, om man tittar på liksom europeiska mått när det kommer till uh -huh. antal bilar per laddpunkt. Så mäter man idag hur ofta en laddare förbrukas eller används, så är den inte överbelastad idag eh, i det publika nätet. Och vi vet också att 80 procent av all laddning genomförs i hemmet, så att det är ju egentligen ett sällan problem. Det är när alla åker till Åre samtidigt. Ja, då blir det krångligt på vägen upp. Men vi kommer att lösa det. Jag tror att det handlar om att bara så här, förstå, ha förståelse för den processen, men det finns en väldigt stor utmaning i att vi måste påskynda, för annars kommer vi hamna där Norge är och kanske ytterligare liksom, ett steg i, i problemet. Um, så att, ja, men det är väl det som är största mm. issuet skulle jag säga. Ja, det blir risken att när man står för ner på nästa bil, så väljer, vågar man inte välja elbil, en ren elbil. Som Nej, precis. Alltså, och det är ju genom av anledningarna att i Sverige har vi ju väldigt stor andel plug-in hybrider. Det mm. sticker ju ut om man tittar på andra länder. Um, och vi har ju valt att subventionera den, det inköpet. Nu har det ju liksom gått över till att det ska bli mer rena elbilar eftersom att de flesta då inte kör på el utan fortfarande köper bensin, men de får en bra förmånsbeskattning. Så att det var ju en god tanke, men i praktiken så funkar det inte riktigt på samma sätt. Mm. Sen känns det ju som att bensinstationerna håller på att ställa om också. Verkligen. Det måste ju bli eh, liksom riktigt kraftiga laddhubbar. Småningom. Absolut. Med nej, men... bra restauranger och ja. wifi-coworking och så vidare. Ja, nej, men alltså det är väl det man får titta på. Dels så laddar ju bilarna snabbare. Såklart, men man kommer ju, det kommer ju inte det kommer ta tid innan det är de här två-minuters-stoppen, där liksom, eh, man ska göra så få stopp som möjligt på vägen någonstans, och det ska gå fort och så ska man köra in tiden på GPSen. Nu snarare så behöver man ju då se att ämen, det här kanske är en del av resan, och vart vill jag? då vill jag stanna på en trevlig plats. Eh, det är ju inte att stå på en ensam laddare i Mantorp, där det inte finns en människa så långt ögat kan nå och sen så Ja, går det ganska långsamt till slutändan. Så att de har en otroligt stor roll. Sen tror jag nu att vad som kommer att ske är att många andra, men kommersiella fastigheter eh, längs med vägarna, kommer att se sin möjlighet att skapa tjänsten laddning. För det är väl det största som jag tror håller på att förändras nu. Det är att drivmedel, det är inte längre bara bensinmackarnas eh, lilla, lilla liksom, eh, egna produkt. Ja, precis. Mm. Eh, utan det är jag men, alla som på ett eller annat sätt jobbar med eller har en parkeringsplats, har ett besök av en kund, stora eh, matvarukedjor, köpcentrum, skidanläggningar, hotellverksamheter. Eh, som jag var inne på förut, så den allra största andelen av laddningen som görs, görs inte på snabbladdare längs med vägen för de allra flesta. Mm. Men eh, har det varit krångligt att För er att liksom harmonisera de här olika systemen i, i en app, eh, vad, vad är flaskhalsarna där? Ja, nej men eh, så här, för nu, nu du är du inne på, på vår app och så, det är ju liksom en av våra eh, verktyg som används eh, av våra, framförallt våra kunder, konsumenterna, men våra företagskunder är inte alltid så att de använder vår app, och då är det egentligen vår plattform som de nyttjar för att kunna integrera tjänsten till sitt egna. Tar man till exempel hyrbilsbranschen, så är den väldigt utsatt när det kommer till att kunna hyra ut elbilar. Det är ingen som vågar åka från Portugal till Sverige och hyra en elbil och de förstår inte vart de ska ladda någonstans, eller ska de registrera sig själva? Mm. Och då har vi gjort det möjligt att de själva kan erbjuda den här tjänsten, ta all kostnad och sen så fakturera kunden i sig. Då. Men för att kunna erbjuda en bra portfölj av laddstationer så behövs det, som du är inne på, Ja, men, avtal eller överenskommelser eller uppkopplingar mot eh, laddnätverken, stora som små. Och där är det lite olika. Alltså, I Danmark har vi i stort sett alla med oss. Eh, det finns nog ingen stor laddoperatör ladd i Danmark som inte är uppkopplad mot vårt system. Det kan alltid finnas någon lokal liten eh, spelare i någon kommun någonstans, men de jobbar vi också på att kunna... Ja, det ska vara enkelt för dem att omvårda sig själva egentligen. Det behöver inte bara vara vi som är ute och säger, hej, eh, kom in på vårt nätverk. Ja, ska kunna lägga till sig själv i tjänsten. Ja, precis. Mm. Och det är det som vi kallar för liksom self onboarding, när det kommer till att men, lokala laddpunkter. Det kan vara du som har köpt fyra laddstolpar till din pizzeria och vill synliggöra dem i vårt nätverk som ett alternativ. Du kanske vill finnas hos flera och det tycker vi är fine. Öppna upp för flera olika betalmöjligheter om det är de som finns. Men exkludera inte de seriösa aktörerna på så sätt. Sverige och Um, Norge däremot, har vi haft det uh, lite tuffare när det kommer till de statligt och kommunalt ägda bolagen? Ja, vad beror det på? Ja du, det är en bra <laughs> fråga. Nej men så här, jag tror att det är egentligen bara en tidsfråga innan man hittar bra lösningar tillsammans och vi är ju väldigt uh, måna om att vi inte ska interfera med deras affärsverksamheter. Vi, vi äger ingen infrastruktur, vi säljer ingen hårdvara, vi är en tjänste och systemleverantör till konsumenter, men framför allt företagskunder, som behöver ha en betydligt smidigare lösning än att ha 17 olika fakturer- som kommer in, fast så ska man administrera det i efterhand. Och det är det vi menar på, när vi pratar med de här aktörerna, att vi är en väg in till ert nätverk. Vi är en, en aggregator, eller liksom ett adderat flöde, som ni annars går miste om, när det kommer till de här stora kunderna. Ja, det borde ligga i det offentliga intresse att tillgängliggöra för så många som möjligt i samhället. Ja, vi har ju hört ministrar, Ygeman, Farmanbar, prata om att branschen måste lösa det här. Vi har sett branschöverenskommelser, Mobility Sweden har gått ut och, och berättat vad det innebär. Men i praktiken så har det egentligen inte medfört någon större förändring. Så att jag tror att det behövs göra mycket, mycket mer där. Men skulle ni på sikt eh, kunna ge er in i hårdvaran också? Och sätta upp laddstolpar? skulle kunna göra det. Eh, absolut. Vi, vi skulle kunna göra ganska mycket där. Men Däremot så finns det så många bolag som redan gör det. Så vad vi istället gör idag i Sverige och i Danmark, är att vi sätter partnerskap med de bolagen som gör det. Ja, de bearbetar bostadsrättsföreningar, kommersiella fastigheter och andra, genom att de säljer hårdvara och installerar och framförallt driftar dem, om det är något som händer och så vidare. Och sen kan de ta med sig vår tjänst in, och så säger de att det här är liksom ett interface som går att använda, här finns en app eller liksom kort och sådana saker. Vill man ha dem i ett eget brand eller vill man ha dem i vårt, så har man den möjligheten att koppla på det. Så att vi har en B2B2C-modell, kan man väl kalla det. Att vi jobbar med andra företag som i sin tur typ bearbetar sina kunder och så tar de med sig vår tjänst. Mm. Um, och hur funkar det när det gäller tyngre transporter och lastbilar? Och så? De måste ju ha en speciell typ av laddning. Ja, det, det kommer ju sen stora megawatt-laddare och så vidare. Um, där har vi ju nu, ett, tycker jag, ett väldigt intressant uh, uh, samarbete på gång uh, med uh, en laddoperatör i Norden som heter Recharge. Uh, där vi nu uh, kommer leverera en tjänst till Posten, Norge och Bring. De kommer ju att ha större tunga transporter som elektrifieras. Och Då handlar det ju om att hårdvaran som står där ute är tillgänglig. För vår del, så systemmässigt är det inga skillnader. Det är, vi stödjer samma liksom, struktur även där. Och, men Tung transport är en sak. Vi kommer till eh, båttransporten som elektrifieras. Mm. Det är superintressanta svenska bolag som Candela och X Eh, som också nu börjar liksom trycka ut volymer. Just det, de, måste eh, också ha de ska ha infrastruktur. Ja, precis. Och Det kan vara på båtmackarna, men det handlar ju också om de olika eh, bryggorna som finns. Att kunna erbjuda infrastrukturen där. Och det är ju samma laddstolpar, eller laddboxar som används till bilarna. Sen har vi motorcyklar, mopeder, alltså det är ganska många olika områden. och Vår, vår möjlighet här, och det som vi ser det i framtiden, det är att oavsett vilken typ av fordon som du, som du kör, som är elektrifierat ska du kunna använda samma tjänst för att ladda den? Man skulle till och med kunna tänka sig att jag, om man äger en laddplats själv, alltså att man är ute på stan, betalar, men sen kan man också sälja ladd <laughs> från sin <laughs> egen uppfart, så att säga, Ja. i samma system ungefär. Ja, absolut. I, i, uh... I Turin skulle du kunna göra det, absolut. Och jag, jag, däremot så eh, Vi har ju aldrig varit inne på det här med Airbnb för laddning, eh, som man har pratat om, eh, av en anledning egentligen, och det är för att de laddarna som du har hemma på din garageuppfart, det, de är inte jättesnabba. Du, du kanske står några timmar för att ladda din bil, du gör det på natten och så vidare. Eh, och om den då ska vara tillgänglig i vårt nätverk för en förbipasserande som ser att ah, jag kan ladda hem hos Christian här. Och så kommer han på din garageuppfart och så kan han stå där i fyra timmar. Och göra vad då? Mm. Dricka kaffe? Hänga eh, runt Hänga runt i hänga trädgården, runt i trädgården eh, mm. precis. Jag tror att den, den möjligheten kanske finns snarare om det är så att du har en campingplats eller att du har liksom, att du är en bostadsrättsförening och vill erbjuda gästerladdning. Mm. Eh, där är det mycket mer relevant, skulle jag säga. Vi vet ju idag att det finns en ofantlig mängd laddstolpar där ute som antingen är helt öppna utan någon betaltjänst eller som är helt stängda, som bara är tillgängliga för de som faktiskt bor där, men som står tomma ganska många timmar om dagen. Den här infrastrukturen borde kunna nyttjas och då är det en ganska enkel väg fram när det kommer till att koppla på en tjänst som vår för att kunna ta betalt och för att kunna synliggöra det här i ett bredare nätverk. Och största förändringen som jag tror vi kommer att se nu, det är alla föreningar och eh, lösningar som har tagit betalt för parkeringen, en schablonsumma. fem alltså 500 spänn om du har en laddplats. Det, det går när det är några få bilar som är elektrifierade och när elen inte kostar 3-4 kronor kilowatten. Eh, men nu så blir det för dyrt och då behöver man kunna ta betalt för den faktiska laddningen som görs. Mm. Mm. Um, jag brukar fråga, vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Samarbete. Jag tror att det absolut viktigaste är att man som människa, att man som företag eller institution eller stat, kommun är öppen för att lyssna till vad som finns runt omkring en. Alla behöver inte göra allt. Och jag tror att det är en väldigt stor andel till att den här delen av branschen gå lite långsamt. Det är väldigt många bolag och lösningar som vill göra samma sak. Eh, om man titta, istället tittar på sin expertis, eh, kolla på telekomsektorn, kolla på it-sektorn. Eh, liksom, det är inte så längre att Microsoft bygger allt, eh, utan man har hittat sina nischområden och sen så har man hittat extremt bra samarbeten. Och det är det som jag tror är nyckeln för att, det här ska kunna, för att man ska hitta en bättre plats på världen. Och det här är liksom Ja, vi är mitt under rådande liksom, krig. Eh, hittar man samarbeten istället och välviljan till att menar, det här är inte ett hot mot mig, det här är snarare något som kan hjälpa mig. Eh, har man den inställningen så tror jag att vi kommer kunna göra världen till en bättre plats. Jag kommer bort från nollsummespelet. Ja. Att det finns en, en viss storlek på pajen. Precis. Eller kakan. Ja. Kakan kan vara oändlig. Ja precis, den kan växa på höjden också. <laughs> ja, precis. Um, Har du några lästips eller poddtips? Ja, jag... Så här, när jag lyssnar på podd och när jag läser så gör jag det för avkoppling och underhåll. Jag tycker att Alex och Sig är superhärliga att lyssna på. Just av den anledningen att det finns en, alltid en koppling till liksom samhället på ett eller annat sätt. Men med en härlig touch. Um, så att jag tror att de flesta känner till det. Uh, har man inte lyssnat på det så, så gör det. När det kommer till uh, böcker så är ofta jag inne på liksom sånt som är kopplat till mitt arbete. Um, Spotify inifrån är superintressant läsning. Jag tycker att uh, det är intressant att läsa uh, den typen av uh, litteratur. Um, och annars så är jag en sån här skräckis. Så Kepler-böckerna. Staken var den senaste jag läste, den var mm, superhärlig. Okay. Vem tycker att jag ska intervjua? Du borde intervjua... Ja, men alltså i samma bransch. Jag tycker att det hade varit intressant att höra Björn Öster på Incharge. Vi har ju superhärligt snack jag och han. Mm. Eh, men, eh, och lite olika perspektiv på saker och ting. Men jag tror att vi vill åt samma håll. Eh, men han är en bra kille. Mm. Tack snälla David för att du kom till Här framtiden. Tack så jättemycket för att du ville komma hit. Och eh, eh, vad hittar vi då? North. Northcharge.com. Och North med Northe. Ja, oh, precis. Oh, exakt. Så, att, Så man uttalar det som man vill. Man får göra som man vill. Mm. Nike eller Nike. <laughs> Så spännande. <laughs> ja. Bra. Uh, Hejaframtiden.se. All information om podden, alla gäster och uh, mina böcker, föreläsningar, magasin och nyhetsbrev. Uh, kolla in det. Jag heter Keshia von Essen. Vi sänder idag från Redgert Combs uh, på Vasagatan i Stockholm. Tack för att du lyssnar.